Tja, och välkommen till Kurbergs YouTube-kanal. Kanalen där jag dricker öl och recenserar dem. Vad har vi för något idag? Vi har något från Beer Studio från Umeå. Det här är en DIPA som heter 8-track DIPA. Kommer in på 8% och Beer Studio står där bak. Kommer från Umeå. Sweden. Så långt upp i Sverige. Där finner ni den här. Den kostar 39,90 plus pant, så 41 spänn. Det är väl okej för en DIPA om den är god. En liten burk dessutom. Står det inte över för humle eller så? Jo, det står 8-track is a homage to US style hazy double IPAs. Låter nice. Då förväntar jag mig mycket beska. And to a time when things were generally a hell of a lot cooler. It's a sweet ride of biscuity malts and crispy US hops. In stereo, so just hit play on this bold deepest fruity forward body tropical. Behöver inte läsa allt det där. Men okej, okay, trevligt. Jag har skakat den här för vi ser om den här sprutar ner hela alltihopa. Så ser den ut då. Såklart. Såklart att det ska vara. Fast det går bra. Det går. Det går ändå. Häller vi upp den så här. Jag tycker ändå trevligare om man häller upp den. Det är lite så här kraftigt. Fin färg på den. Fin färg. Tjock skum. Jo men visst, sir. Det här var ju jättegult och fint. Många fingrar på skumkronan. Så blir det när man har skakat. Men det är jävligt tjockt, fin skum. Det är nice, det gillar jag. Lågt med kolsyra. Ja, det är klart att det blir det när det är så mycket skum. Så kan det bli lågt med kolsyra. Lite sediment på botten så där. Jag ser absolut inte igenom den alls. Den är super hazy. Små bubblor. Långsamt. Ta och dofta. Svårt att dofta nu när det är så jävla mycket skum. Det går inte. Fan, det går inte ens att få någonting här. Doftar ändå lite sött. Typ kaka. Ja, lite kaka. Mariekex. Lite ananas, lite mango. Det är jättesvårt att känna doften nu. Det är som ett lock på här nu. Och det är nice. För då, det är nice. Riktigt nice. Så. Skit nice. Tar vi och. Vi dyker in och ser hur den smakar. Så skål allesammans. Ser vi hur den här Beer Studio. Om de. Skål Beer Studio. Ja, det varit lite sediment där på botten trots att jag skakade den. Jo men visst, den är medel, lite mer än medelfyllig. Den är bäsk. Den var inte alls söt som jag trodde att den skulle vara. Lite torr. Sträv på tungan. Alltså jag får inte ut så mycket frukter. Ananas och lite mango. Ja, det finns där men. Den är lite Mariekexaktig faktiskt. Jag skriver på Systembolaget då. Fruktig smak med tydlig bäska. Ja, alltså det är fruktig, ja. Men tydlig bäska. Nej, jag tycker inte det. Liten sötma, ja visst.
Inslag av torkad ananas, ambrosia, kaka, mango, tarkod och grapefruit. Alltså, ja visst. Lite av allt det där. Alltså den är god, men det fattas någonting på den. Alltså den ser jävligt trevlig ut. Den känns trevlig. Den smakar lite öligt. Det har en bra maltkropp kan jag säga. Det har den faktiskt. Den är väldigt mild, lättsam. Alkoholhalten är väldold. Men den känns ändå lite så här väldigt len och bara clean på något sätt. På Antep så säger de att det här ska ju ta fram mango, mandarin och papaya. Jag får inte in papaya, det får jag tyvärr inte. Kanske om den hade varit färskare så hade man fått in den. Den har fått 3,71 på Antep. Ja, alltså det är ju en dipa som smakar helt okej. Det går att dricka den. Ingen alkohol alls, ingen alkoholhalt alls. Det är min första öl också. Men ändå, den är trevlig på något sätt. Men det hade varit nice om den var lite stickig också. Det hade varit riktigt nice. Riktigt nice om den hade varit stickig. Alltså jag kommer vara feg. Jag kommer fan hålla mig på där. Runt 3,75. För det är en bra öl. Det är en väl godkänd öl. Men det är ingen 4. Det är typ 3,50-3,75 där någonstans. Det är en bra öl på något sätt. Men det fattas lite i den här. Nej fan, jag ger den 3,75. Den är jävligt lättdrucken. Men den kunde ha haft mer smak. Den känns på något sjukt sätt. Alkoholhalten smakar inte alls. Men samtidigt så smakar den lite vattnig. Samtidigt, det är bara för att den inte har så mycket smak. Den kunde ha haft mycket mer smak. Så den blir liksom lite blaskig på något sätt. Men samtidigt har den en skön kropp som finns där, malten. Jag tror att de har fegat med humlen här. De borde ha lagt in mer humle. Ja. Om man fegat med humlen så tror jag att de hade fått bättre bäska, lite mer bäska, mer aromer, mer smak. Men jag tycker att det är en jävla bra öl ändå. Alltså, de har deras vatten. Umeå har också bra vatten, precis som Åre. Ja, nej men den var trevlig. 3,75 får den. Men inte mer. Den behöver mera smak. Då skriver jag A New England. West Coast. Jaha, det är två helt olika. New England och West Coast, det är två olika världar. Ja, nej men det var trevligt. 3,75, det var allt för mig. Tack så mycket, hej då.